Fick du reda på att Stefan skulle komma? Ja, men jag blev ju lycklig. Ja. Vad har du att säga om honom? Har du några spontana tankar kring honom? Ja, han är snygg. Ja. Jag köpte mig lite fikabröd. Ja, vad gott. Ja. Var bor du någonstans, Stefan? Jag bor i Stockholm, men vi har ett hus uppe i Övik också i Ångermanland. Ja, där ja. Mm. Jag såg dig på tv när det var David Hellenius. Sluta prata om Hellenius, för i helvete. Måste du nämna honom? Ja, nej, men alltså, du var bra då alltså. Mm, tack, ja. Tack. Du är gift med Ulla, va? Gift med Ulla, ja. Har du några barn? Inte, jag har inga barn. Nej, men jag just det. Ulla har två, en dotter och en son. Och de har sin tur två barn, så Ulla har fyra barnbarn. Ja, så var det. Just det. Ja. Hur gammal är du? Jag har fyllt 61 år. Kan man inte tro. Nej. Den tar ni med. Har du träffat Donald Trump? Jag har träffat Donald Trump, ja. Och Barack Obama. Ja, vad häftigt. Mm. Har du några tankar kring Trump? Nej, men alltså, jag vill inte vara elak och sådär. Men jag är väl aldrig elak, nej. Men jag tycker han är lite konstig. Men undrar du ingenting om Donald Trump? Har ni träffat honom? Ja, hur gammal är han? Oj, han är väl... Har inte han fyllt 70 någonstans? Han är någonstans vid 70, va? Tobbe! Ja? Jag har statsministern med mig här. Får man komma in en sväng? Ja. Ja. Känner du till Stefan? Hej, Stefan. Hej, Tobbe. Hej, Stefan. Kan du se dig? Jag var det på febern, lilla Björn. Hej, Tobbe. Jag såg det på TV. Ja, det gjorde jag. Vad du gör imorgon? Imorgon? Ja. Imorgon ska vi ha regeringssammanträde och sen ska jag åka till Umeå. Vilken tid åker du? Jag tror cirka klockan 12. Du vet att det är idrott ikväll. Vad är det för idrott då? Du vet det jag sa åt dig. Ja. Vad ska du säga, fotboll? Ja. Idrott fotboll? Ja, det är ikväll det. Ja. Mm. Vad ska du nu när du kommer hem då? Då ska jag väl äta någonting lite sent kanske, får vi göra. Mm. Vad blir det för mat då, Anders? Jag tror att man får köpa med sig en pizza hem idag, möjligtvis. Tycker du om den jävla pizzan? Ja, det är jättegott. Du gillar inte det? Jo då. Vet du vad jag gillar mest? Nej. Fläskpannkaka. Åh, fy fan. Gillar du inte det heller? Jo. Okej. Okay. Ja, det är gott. Åker du bil idag eller åkte du gick där? Jag åkte buss. Var det inte roligt att åka buss? Jo, det var jättekul. Jag har suttit med Filip och Fredrik där också på bussen.